Hej och välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni har en fantastiskt bra dag, som sagt. Vi har en jättebra. Det faller bara fram och tillbaka på permanenterna. Gått ner idag faktiskt, inte synd. Men jag tänker ändå att jag ska skicka en liten hälsning här upp på min kanal. Faktiskt. Jag tänker faktiskt skicka iväg en hälsning till Jaffa. Hoppas att du har en fantastiskt bra dag, Jaffa. Hoppas du också njuter av sommaren och grilla kanske och ta lugnt i den här värmen. Ta kanske några öl kanske. Yes. Men hoppas att du får en trevlig dag i alla fall. Vi hörs i nästa video som kommer på kanalen. Så hej då!